check race är här, här är rap som du aldrig kommer kunna kalla här fast. Musiken kanske inte ger oss någon välfärd, men vi tog steget och nu står vi vid ett vägskäl. Yes! Nu ska livet bara bli bättre. Musiken den är bättre mot tidigare släppen. Fitt och bara säger, skrik nu inte hej igen. Vi svarar tjup och kliver över bäcken. Nu tycker du kanske att det är mycket som framställs som något nytt inom branschen, och det vill ju varken du eller något annat lik utan marknad. Bifas manager har knutit kontakter, så fryser den tanken när Bifa tar makten och bygger det snabbt sen. Vi skriver på pappret, vi står med nyckeln i handen. Så skrik, ni vet mycket väl att Bifa är namnet. Go! Är ni redo för det här? Oh! Ingen lek, vi är på väg. Wow! River ner en barriär, inga hinder som kan stoppa oss sakta, för vi är här. Så go! Är ni redo för det här? Oh! Ingen lek, vi är på väg. Wow! River ner en barriär, inga hinder som kan stoppa oss sakta, för vi är här. Så nu är det slutlek, vi tar sats och springer. Kokar upp något varmt, har en sats som brinner. Shit man, det är galet nu. Välkommen till en Reaper barbecue. Välkomna ska ni vara första paket. Det största ni sett när vi öppnar ett set. Vi är Sveriges bästa rappare, det finns ingen bättre. Och vi bevisar det på sättet som vi flyter våra texter. Det går jazz och freezy, low tail och check. Racer tills vi hörs i radion och sway och tech. Oh, vi pushar rhymes och dödar det show på sättet som ingen har gjort sig crooked. Shit, detta pumpar i blodet. Vi är kungar på tronen, dödar 100 miljoner. Och går du mot mig så får du se att det finns en anledning att jag är dagen det med 2 T. Go! Är ni redo för det här? Oh! Ingen lek, vi är på väg. Wow! River ner en barriär, inga hinder som kan stoppa oss sakta, för vi är här. Så go! Är ni redo för det här? Oh! Ingen lek, vi är på väg. Wow! River ner en barriär, inga hinder som kan stoppa oss sakta, för vi är här. Så okej, låt mig berätta vad jag lärt mig från några år inom the rap game. Det är ett rat race för många rappare som kör fast de är whack till den graden att det till och med börjar bli trångt backstage. And we can't have it that way. Det har jag sett för många gånger som half-baked. Jag är Bruce Wayne, mic-bosset är min Batcave. Så på biten blir det blodigt som i filmen Bad Taste. Nu tar vi över eran värld. Ni lyssnar på låten och börjar öva på det här. För det vi kokar upp i köket, det är crack. Så jag skrattar åt rappare som försöker vara Shazam. Och nu för tiden står ens inte röka till vår väg. Så hälsar de på toppen att vi möter dem där. Där brudar leker Baywatch i poolen och Riffa väljer klockor hos Jacob the Jeweler. Go! Är ni redo för det här? Oh! Ingen lek, vi är på väg. Wow! River ner en barriär, inga hinder som kan stoppa oss sakta, för vi är här. Så go! Är ni redo för det här? Oh! Ingen lek, vi är på väg. Wow! River ner en barriär, inga hinder som kan stoppa oss sakta, för vi är här. Så go! Hoppas ni sätter Reefa i fokus. Oh. Hoppas ni sätter Reefa i fokus. Whoa. Nu ska ni sätta Reefa i fokus. Reefa! Go!